Jag fick frågan om så här, vill du veta vilka som har gjort det? Vill du veta vilka som sitter häktade och hela den biten? Men jag har aktivt hela tiden sagt nej till det. Jag valde att inte vilja veta vilka det är. Och jag, som sagt, fick den här historien upprättad för mig och jag var så här, okej, okay, så här kan det absolut ha gått till. Liksom. Det är ju högst tragiskt, är det ju självklart, men det som hände är ju i alla fall att han blev skjuten, jag tror 3 gånger. Och det klassades som en avrättning. Mm. Och det tog väl egentligen någon dag innan jag förstod att det var min brorsa. Så jag förstod inte, jag visste inte att det var han från början. Så jag läser det här i